Svårt att få någon kontroll på ton med trombonmunstycke. Det känns ungefär som att spela bara i munstycke. Det är lättare med trumpetmunstycke att kunna förändra tonerna. Men det känns som att tonmässigt, du har bara ett litet rör här. Det var inte någon jätteskillnad när det var trombon i alla fall. Det var mer klang i den som var lite större, men det var inte någon större skillnad, eller? Alltså, hur menar du då? Klangen, var den starkare klang? Jämfört med den? Ja. Eller? Nej, det var inte jättestor skillnad på dem.